filmar du? Nu filmar jag. Det är min lillebror. Ja, det är jag. Vad heter du då? Sandro. Olsson. Jag blir polis. Vad vill du bli, sa du? Polis. Polis. Jaha. Och här sitter jag vid min dator. Va? Här och lyssnar på musik. Jag pratar med mig själv bara. Kom närmare då. Ja, har du klätt ut till indian nu? Ja, det har jag. Det har jag. Så duktig så. Hur gammal är du då? Sex och ett halvt. Är filmen inte slut snart? Nej, jag filmar en stund till. De har precis kommit hem från lekis, så de är lite hyperaktiva. Men nu vill jag filma dig. Okej. Okay, du får hålla den stilla. Ser du mig? Ja. Hallå. Vad ska jag berätta om det? Vad heter du? Johanna heter jag. Hur gammal är du? 18. Och vad gör du? Håll den still. Vad gör du? Ja, jag sitter och lyssnar på musik och tittar på dig. Jag pratar med kameran. Nu ska jag filma Morgan. Ja, gör det. Kom fram nu, Morgan. Kom fram. Där igen. Jag ser dig, Morgan. Får jag kameran nu, Tommy? Nu är det slut. Hej då. Hej då. Hej då.